Välkommen till teknikprogrammet med inriktning informationsmedieteknik på Värmdö gymnasium. En ovanligt bra vanlig skola. Teknikprogrammet var ju mer att jag hade ett intresse för så här datorer i sig. Ja. Hur datordelar funkar, hur går det till att programmera. För jag hade ingen förkunskap om programmering överhuvudtaget. Nej, men vi har fått en väldigt bra ingång i grunderna. Och det enda som man bör ha med sig är väl i princip ett intresse för tekniken. Liksom. Ja. Ett intresse för programmeringen. Mitt intresse har bara blivit större och större genom sånt också. Ja. De lär oss hur man letar information och hur man bearbetar information. Vi har en väldigt bra klass. Alla är kompisar med varandra. Det är inga problem vi så. Vi har rolig undervisning, bra ämnen. Det var inte så tufft i början som jag trodde att det skulle bli. Man hjälptes åt. Lärarna var väldigt kunniga så man halkade inte efter. Ja, precis. Jag var väldigt rädd för att liksom, nu kommer jag hit till tekniklinjen och ska göra något jätteavancerat. Men det är inte så. En intressant del av utbildningen är ju att utvecklingen inom teknikområdet, dataområdet, går så otroligt fort så att vi måste ständigt vara uppdaterade. Jag tycker lektionerna är väldigt välplanerade. Jag tycker att man känner att lärarna har en plan liksom, inför varje lektion. Det är väldigt brett. Det finns stora valmöjligheter efter gymnasiet. Det som jag också tycker är bra med den här linjen är att den är väldigt förberedande för KTH. Exakt. De förstår hur tekniken och samhället samspelar och hur det kan kopplas ihop tillsammans med hållbar utveckling som ju är också någonting som vi tar in väldigt mycket i utbildningen. När jag jämförde med andra skolor så tyckte jag om att det var väldigt rymligt. Det är en stor skola och det är många olika människor. Det är en väldigt social skola. En anledning till att jag i alla fall är nöjd med mitt val är just den liksom avslappnade stämningen. Det känns som att det är så i de andra klasserna också. Det blir ett bra arbetsklimat, det blir en bra studieteknik, det blir en seriös satsning på sina studier. Och jag tror att det är också en väldigt stor anledning att många elever väljer Värmdö gymnasium. På tekniken så jobbar vi väldigt mycket med att ha fokus på dagens teknik och framtidens teknik. Och eftersom att vi har IT- och datainriktning på skolan så är det ju även det som vi försöker ha som genomsyrande ämne i hela vår undervisning. Så att vi försöker liksom få in det här med framtidens teknik och IT väldigt mycket för att det ska vara en röd tråd genom hela utbildningen då.